kristna skolan. En person som ändrar din ton. För snabba och precis. Nu har vi kommit in i periodpausen här, första periodpausen, Borås, HC, Växjö. Nu börjar det att bli lite livat inne i butiken, souvenirshoppen här där man kan få tag på lite av varje. Camilla Söderberg, du står här nu och är lite lycklig för att äntligen fått lite space. Ja, det var ju lite litet här innan. Vi fick det här ombyggda då. Ja. Hur såg det ut då? Ja, om man tar det här och förminskar ett antal gånger. Det var som att gå in på en toalett nästan. Nej, så illa var det inte. Men hur löste ni det? När de höll på att bygga om då fick vi stå på långbord här utanför i stora entrén då, med stora kartonger och ja. Var ligger den tröjan och var är den och drog. Men ja, när vi väl flyttade in hit så ja, jätteskönt var det, verkligen. Och nu har du kommit in här nu och hänger ju massor med grejer då. Och de här matchtröjorna där som hänger, det är väl det optimala så småningom då att alla boråsare som går på matchen ska ha dem på sig, va? Ja, självklart. Ja. Självklart. Men jag ser hur det är. Frågar de mycket efter dem här? Just de frågorna vi fått om matchtröjorna just nu, det är om de här nya matchtröjorna kommer in. Jaha. Om ni har sett det, de har ju lite annorlunda matchtröjor där ute nu. Så det här är ju fjolårets då, men det gör de tyvärr inte. Vad är det för dem på den nya som är speciellt? Ja, de här är ju helröda, de är vitt på. Medan de matchtröjorna som är här ute, de är ju blått här i sidorna. Jag vet inte om du har tänkt på det. Ja, det har jag inte tänkt på. Ja, men något nytt ska det vara. Ja, någonting nytt varje år. Vad handlar de mest här nu? Det har varit halsdukar, mössor framförallt. Det är det som syns. Men även matchtröjor såklart. Mm. Och även lite t-shirt här och lite så här små, även de här nyckelringarna. Ja, lite småprylar kan man köpa här också. Ja, nyckelringarna och klistermärken gillar ju småbarnen. Sen såg jag någonting intressant här, Camilla. Aha. Det här. Ja. Ja, det är ju till bordshockeyspel då. Det är det? Ja, det är det. Vad är det för unikt med detta? Vad jag har fått reda på i alla fall så är det det enda allsvenska laget som har de här. Annars är det bara elitserielag i Sverige. Fantastiskt. Ja, herregud. Det är sånt här. Det är lite nostalgi för mig då som var med på de första hockeyspelen kom, förstår du. Det är ju alldeles utmärkt. Och så är det halsdukarna naturligtvis. Mm. Kapsar har ju alltid funkat också. Nu står ju du för butiken här. Bestämmer du precis vad som ska vara här eller? Nej, det gör jag inte, utan jag blir tilldelad det som kommer hit och så. Har du ingenting att säga till dem? Jo, klart, jag har ju önskemål. Jag hör ju vad kunderna säger här och så förmedlar jag det vidare då. Så att, sen är det upp till dem om de vill satsa på det eller inte. Mm. Helt klart. Men åker du och tittar lite grann på andra butiker i andra hallar och sånt där och får lite inspiration kanske? Nej, det kan väl inte påstå. Det som jag ser ifrån andra hallar är ju när man själv är där och spelar match då. Så att, och även om man går på en elitseriematch i Göteborg och lite sådär. Så klart, det ser man ju. Och det är ju skillnad på elitserieklubbar klart och allsvenska, men ja, jag tycker det är himla bra detta som det är ändå. Det är ett nytt märke här nu som är lite eftertraktat på tröjorna, är det inte så? Ja, det är säsongens. Är det här? Ja, precis. Det är de nytt för i år då, lite ungdomligare märke. Lite farligare. Ja, lite mer klösig. Det är allting som hänger på den här väggen är faktiskt nytt. De som är gamla, om man nu får säga så, det är ju de med enbart lejonet på. Jag vet inte om vi har någon. Då är ju vi som gamla boråsare lite nyfikna. Det är billigare då, eller? Om man säljer ut lite längre bort här. Alltså, det är ju alltid billigast i slutet av säsongen. Det är det. Ja. Men det kommer ju fortfarande folk att fråga om det fortfarande är rea grejer på de gamla nu i början av säsongen. Men är det jobbigt med boråsare som är så snåla, tycker du, eller? Nej, det är helt. Nej. Det är det inte. Du har på att spela själv? Ja, precis. Mm. Jag spelar. Skåpar du ut Rögle här nu? Ja, vi var med. Ja, då var jag med. Ja. Det går framåt? Ja, det går bra. Ja. Trea ligger vi nu, så det känns bra. Så
förra hemmamatchen. Storseger 5-1 mot Rögle. Idag blev det bortaseger för Växjö mot Borås HC. 4-1 för Växjö. Det svänger snabbt i allsvenskan. 4-1. Jens Gustafsson, är det ett resultat som speglar matchen? Ja, absolut. Det tycker jag. Vi kom inte alls upp i nivå från start idag. Ja, tycker väl att vi måste ta bättre initiativ på hemmaplan och sådär. Det gör vi inte alls. Tyckte ni stod upp bra i första perioden? Ja, det kanske vi gör, men vi får inte igång något bra passningsspel. Nej. Och vi åker lite och tittar på varandra. Det är någon annan som ska göra det och det är det inte. Nej. Så att, nej, det är helt rättvist att Växjö vinner idag. Ändå saknas det ju inte chanser. Nej, men jag tycker ändå liksom, de här riktigt heta chanserna, de skapar vi när det är för sent, om man säger så. Vi måste göra det tidigare i matchen och vara lite mer desperata från start, och det är vi inte idag. Så, så ni kände att det räckte inte riktigt till idag? Ja, det är ju så man känner nu efteråt, att det inte räckte till helt klart. Så att, det är bara att bryta upp, komma igen, ny match på onsdag. Ny match och så nästa hemmamatch igen, tror jag, Ljungby. Jajamän. Det ser vi fram emot. Ja, det gör vi, absolut. Ja, vi tänkte så att vi skulle avsluta då med en liten tävling den här veckan. Och frågan är då så här. Vilket är det enda allsvenska lag som har egna hockeyspelare att tillgå i en shopbutik? Skicka ditt svar till den här adressen. Skriv ditt namn, adress och telefonnummer. Så hör vi av oss. En person som ändrar din ton. Jag vill säga att du är snabba och precis.